this. Jag måste klä mig på pungen också. Gött. Spela in här. Nej. Oj, allvarlig också. Ja, jag vet. Jag vill med träningen faktiskt. Ja, borde träna denna veckan. Inte gjort det. Har du kört något? Nej. Det är denna veckan när jag känt mig frisk, men jag har bara varit fysig. Så jävla svårt att komma igång. Mm. Jag har en jävla ko här som jag måste skjuta på. Ja, ja. Slår han igen mig. Jävlar, den är blank alltså. Jag har typ via bilden. Mm. Du kan gärna hojta Johan om du kan i alla fall när du lägger tårten med en sågare, men det är inte alltid att se den. Yes. Ja, bra. Pick up det. Kommer mina... Nej, okej. Okej, helt skjutet. Kom aldrig fram. Det var lite skit här. Kan det tillräckligt skit? Ja, jag lägger en på det här. De bara ska inte packa ner. Ja, men är det mycket småmål så får jag ju den... Har någon dör vid mig där? Ja, ja, jag har lite rygg nu som kapten kanske kan få klart. Ja. Inget farligt, men det är större med att ha den. Hej! Klarat den där ryggen nu. Vi har kört 5 minuter. Ja, vi är på RG nu. Vart är de då? De är nog tillbaka. Eller någonting. Jaha, ja, de är baka till nere andra. Ah, helvete, andra. Ja. Tjej. Det här med. Fuck. Jag måste stå typ så här först. Ja. Helvete. Skjut hörna. Får du dratt ut den där kanske? Nej, ja, jag kan inte. Men här är Thunderstorm är fri. Det är någon som inte vill vara med i festen. Nu är han inne, tror jag. Han stod ju under sig i hörn. Ställ mig här inne istället. Ja, precis. Nej. Tror du blir bättre hos oss? Vadå? Smäger in i totten någon gång. Ja, jag trodde du var där ute. Det var lite svårt att stå där och vara tjockisar. Jag tror vi skiter i tjockisarna faktiskt. Jag vet inte, beroende på hur många är där inne i andra rummet. Kan göra en sån här. Det är bara de här två. Ja, vi dräffar dem och så drar vi. De är värda mycket, de här kolla barnen. Ja. Packa framme, reflekter framme. Den går då. Nu. Nice. Vänta, jag har inte så. Finns en speedpylon här sen. Det är riktigt nice med speedpylon. Paddorna går fortsatt in i helvete. Men det ska inte påverka speedpylon. Ja, det är, alltså det ser ut som det kommer krittar hela tiden. Men jag har det. Konstigt. Ja. Det är gott, men konstigt. Ja, det är vad en bugget ser ut så kanske också. Kanske bara dubbla, att det är samma krittar. Lägg en påle nära nu, men den kanske är lite lurig. Nej, jag står ju med. Tack. Han ökar mina paddor också. Ja. Ja, då blir det mer gobbar, då blir det mer kallis, då blir det mer tid. Då blir det mer winner. Jag drar upp. Ja. Han må någon mer pil, böger. Ja, det är bara pepprar och frittar på skärmen med speedljuset. Det är weird. Ja. Och det låter som de paddorna går så. Jo, men det är inte paddorna som gör det. Det är ju när du springer på dem. Du får ju typ någon sån här, du kan ju springa igen. Ja, det blir väl som knockbackar dem.
Men ja, när jag står still så blir det så också. Ja, ja. Det är konstigt. Det är ju alltså... Nej, men här är inte. Det här är samma, funkar likadant. Alltså, spelar ingen roll liksom. Du kan stå still på en mobb och ändå gör det så att det är en ändå kuffar man. Ja. Det är nog de kuffarna. Men det spelar ingen roll. Krippa som krytta. Ja, det är... En krytt som krytt. Har ni många mobs kvar eller ska jag dra de här till er? Nej, då, det är bara en kvar och andra. Ja, det är tre. Men de är ju nästan döda. Ja. Jag håller att göra en fin grupp här. De är lugna och har ryggen eller? Ja, visst ingenting. Sen är vi då att samla mobs istället för att ta honom. Eller ja, kapten tog jag honom med. Ja. Åh, fin hög jag hittat där. Nice. Ett pack är framme nu. Jaha, kan du hålla dem här och kalla? Jag kan ta med dig. De här är inte farliga. Han kunde ta med dig kanske. Jag kommer faktiskt. Snyggt. Snyggt, riktigt snyggt. Nu åker han el här eller något. Ja, jag kanske skulle ha sagt att det var el. Ja, nej det. Ja, nu var Frozen löst där. Jag tänkte att jag inte gör något. Var det? Nej, det är jag har inte dött innan så det har vi råd med. Kan inte stå i elfästen, ja. Nej, det är lugnt. Fick du vill. Oj. Jag är inne. Nej, jag gör inget. Jag är med mobs här inne. Packet med dig. Ja, två stora gubbar här inne. Ja, nu drar jag med dem. En, ja. Då har du fått nog med. Jag har med sig båda, eller? Eller så dog den. Ja. Det är en fin grupp här. Nice. Och så mycket bättre igår när man får pulla dem. Om ni kollar på tiden så kommer det se ut som vi får saxtris. Ja, jag vet. Jag har en typ av saxtris till. Det träffar något här, jag vet inte hur det går. Det är Archer stängande. Ja. Var det inte i den där högen ska jag förlera? Bra tos, ja. Ja, vad gött att du fyller på kartan. Ja, det är grymt. Riktigt bra. Gött. Vi har en pylon här nere också. Jag har varit där med pålen. Ja, jag drar ner då. Beroende på vad det är så kan vara värt att spara. Det är den gula. Ja, han är nere. Ser ni vad det är? Ja, jag drar upp dem eftersom. Nej. Så, vad har du pilon? Jag ser inte pilonen. Nej, det är ingen panik. Jo, kyl är det. Men ja, då... kan vi spara. Just det. Kan vara gött där i. Den jag behöver med nu. Ja, ta inte pilonen då, kartan. Nej. Jag menar, det ger ju riktningen sådär på 50% där. Ja. Exempel. Ja, Saxtris med. Han blir värre och värre. Han är ju bara afghan på. Den gula är inte med här än i festen. Han är nere. Han kom nu. Får jag få med han? Han är tjurig, han vill det. Han vägrar. Ja, nu kan du nog dra den när han kommer. Nej. Han måste upp för trappan först va? Ja. Nu. Akta smäll. Vad god, alltså jag står och spannar in. Så gjort så. Hej. Akta, här kom massa små... Ja, jag ser. Ja, steppa upp tillbaka. Jag satt sjukt ut den här högen i en minut eller två sen. Här är det. Ja. Men... ja, skår. Ta ner följden när jag är immun, så ta följden när ni behöver ta följden. Jaha, vi väntar tills det blir med gas då. Ja, ja, jag tar följden då. Ja. Men jag vill ändå hålla distance från honom för sig. No. Oh. Ja. Ja. Jag tar den eller?
Ja. Ja, det är inte jag riktigt är så jobbigt den enda gång så jag... Nej, vi väntar lite. För mig är det lugnt. Nej, så dör jag. Jag kanske ska... Jag kan ta den när Polen är framme igen. Rangen på en jävla... Jag går och tar den nu. Sen kan jag hitta någon lite bort från mig nu när jag själv. Om man följer efter det helt. Jag ställer hit. Buffrar mer. Han följer bara där. Nu kollar han hit. Jag blindar ju hela tiden. Ja, det är inte hela världen jag tänkte. Det är mest för att maximera. Ja, nu tar shielden slut. Nu är den... Ja. Se, vart vill du stå, Kalle? Där du står, eller? Jag står här nu, ja. Blir rotad av min... Jag kan inte stå någonstans. Jag vågar inte gå in och ta globerna sen kommer ut. Hans melislag är ont här nu. Vad sa du, hans? Melislag. Ja, de ska du inte. Nej. Då blir ju slagen av han är med Lido. då är det fel. Ja, nej, jag hade ju awareness. Den var inte plocka, så jag ville kolla. Så jag tog en smäll. Le poison. Mycket hälsa på. Jag kommer dit bort utan det. Nej, jag kan komma till dig om du vill lägga ut en tot. Nej, det är... Nej, jag kommer ju snart ut. Kärtan kommer. Tack. Nu blir den jävligt nära på. Nej, det gör jag inte. Oh. Man ska vara lite mindre snål med globerna här, svin. Hinner ni? Ja, kanske. Tänk på. Det är lite fokus här nu. Ta den där globen, ja. Need healing. 25% tar han kvar nu, vad är tiden? 1.58. Borde vara lugnt då. Jag kommer med båten här någonstans. Ja, satt den i anpassan. Ja, den står vid trappan nu. Det blev okay. Kaos där. Nej, men det är ingen fara. Det är bättre att du överlever. Då kan du buffa och sånt. Det tar inte mig många sekunder att ta mig dit. Är mycket utspridda mobsen, eller alltså? Nej, jag har fortsatt på allt sådär. Men jag tänkte med rockets och någon. Ja, jag vet inte. Jag ser bara de två som är ur honom. Ja, det är så bra. Var lugnt. Det är nog lite fel på fanskap. Snyggt.